Men Sören, jag måste fråga dig också, för att efter säsongen då gick du till Helsingborg och sen kom du tillbaka till Söderstaden, och så har vi det klassiska ärevarvet. Ja. Kan du berätta lite om ärevarvet? Ja, vi hade ju förlorat matchen med, jag tror det var 3-1. Det var 2, ja, nu gjorde 3-1. Och då går vi in i omklädningsrummet. Jag är ju jättebesviken och ledsen naturligtvis. Och då säger en av de här vakterna, jag hade bra kontakt med vakterna på Söderstaden. Ja, vi var ett gäng som höll, då tog han mig i axeln och sa, krats, sa han. Det står 10 000 eller 12 vad det var, och vill tacka för guldet förra året. Ingen hade gått hem. Och jag visste inte vad jag skulle göra. Så jag var inte förberedd på någonting. Och då blev det som det blev. Då. Jag sprang emot så det var ju värdelöst. Det var ju jättedumt. Då, va? Så att när vi åkte hem efter matchen, vi skulle flyga hem, då visste jag i bussen. Jag ställde mig upp och bad om ursäkt. Men jag visste att det här är slut, tänkte jag. Jag kände på mig att det här var slut. Och så blev det. Ah. Så jävla småsint av Helsingborg. Vad fan de sätter in i situationen. Och då kan vi bo. Ja, och vi bodde vid Olympia där, vet du. Och vi sa, Gumbi, jag kan inte vara här, så vi måste åka. Så vi gick ner till en resebyrå och tog en snabb resa till någon grek, Siatos, någon i övärlden. Ja, vad händer där då, tror du? När vi kommer där och ska gå till hotellet, då är det ju som att för alla turistorter bara en jävla lång gata, sen är det ju barer och sånt där. Vårt hotell låg på andra sidan, så vi var tvungna att gå igenom där. Ja, då sitter ett helt gäng med grönramliga skjortor där, tröjor. Bajare. Jag kan inte gå här, tänkte jag. Ja, vi måste. Så när vi gick, då fick de ju se mig. Krats. Jag var på Söderstadion. Vad häftigt det varvet var. Så. Ja, så det var jävla häftigt. Det kostade mig jobbet. Så. Ja, det var det värt, så. Tyckte han, ja.